Så vad har du för förslag i karriärscoachen nummer två? Nej, men jag tror jag kollar lite i mina anteckningar vad jag skulle kunna hitta för någonting. Den här då, 20:e gången. Ja, nej, men då tänkte jag så här. Djurgården kommer ju leverera en ny sportchef, eller vad vart titeln till slut, i Niklas Wikegård. Då tänkte jag assisterande till honom, men inte assisterande i sportrollen, utan en assistent. Han kan ju vara lite primadonna och kanske skulle behöva någon som serverar kaffe och skjutsar in hans schyssta skräddarsydda kostymer och sådär. Hur känner du för den? Det har ju varit. Jag var ju assistent till honom i Djurgården, ja, under 3 år. Då var ju hans assistent. Ja, och känner på det lite igen. Skulle du kunna? Ja, men den fick jag nog av eftersom det här 3 åren. Det förstår jag. Det är jag klar med. Det vet du, det förstår jag. Ja. Jag anade det också.